Kolla mig, kolla på mig. Fan är du då? Jag sitter fast på en ATV uppe i luften. Va? Jag sitter fast på en ATV i luften. Nej. Jo. Kolla på struven, du kommer dö. Va? Nu försvann ATV, men jag sitter fortfarande på en ATV. Vad är det för plan? Alltså. Nej, det har inte. Det kommer ju insatsvängar snart, du vet vad. Det var inte den bästa planen du har haft i ditt liv faktiskt. Nej. Vi är på andra sidan ATV. Ja. Grymnade! Fetaste naden! 26 för alla då? Ja, inte illa. Inte illa? Jag har en internethjälte där. Både hosta med hostar. Det var nog. Det var helvete bra, jag var på den tiden fast vi behöver. Killen är inte trolig för 5. Före. Så var jag. Talat. Behöver du min lättare?